Nu säger vi välkommen till studion till Urban Ringbäck. Avgående föreståndare, får man säga så, för Smyrna kyrkan i Göteborg. Ja, det går bra. Svider lite kanske när jag säger det, så. Ja, det gör det. Ja. Men det ska det göra. Ja, det, eftersom jag har haft det så bra och trivt så bra i många år. Så, ja. Men också får man väl lov att säga en... får man säga legend inom frikyrkomusiken, i alla fall för mig som är uppvuxen på 80-90-talet och har sjungit frikyrko. Du får säga det, jag men jag säger det inte. Det är sant, det blir faktiskt ganska, det blir lite oskönt att säga det. Nej, men temat för Nyhemsveckan idag är ju sång och musik. Och jag tänker som dagens journalist så här, att väldigt ofta som dagen skriver om sång och musik, om vi skriver om Philadelphia kyrkan i Stockholms orgel eller stilen, liksom, vad ska man ha, psalm eller lovsång och så här. Vad det tar fart, brukar jag tänka. Alltså vad folk vill diskutera. Det här är en så het potatis som verkar ligga människor så nära om hjärtat. Vad beror det på, tror du? Musiken är en väldig kraft, en naturkraft, och jag brukar säga att det är ett gudsbevis. För det är så unikt, tror jag, i hela skapelsen och hela att vi kan. Och jag tror, sedan kopplar man då det till stora frågor som tro och tillbedjan och gudstjänst och sådär. Och det är väldigt mycket som berör hela människan, väldigt mycket känslolivet och så. Så det är klart att det blir lätt också. Baksidan av det så här, det är ju att det kan lätt bli en upphetsad diskussion och samtal kring en fråga som man egentligen borde börja i stor tacksamhet över. Exakt, det är lätt att bli osam som musiken. Ja, och det är ju helt onödigt, tycker jag. Mm. För det är ju bara att byta kanal eller skruva ner. Eller, man alla har ju möjlighet att få det man behöver, tycker jag, i dessa dagar. Och samtidigt är det ju inte alla som upplever det, kanske, i sin hemförsamling. Om man ska vara helt ärlig, att alla får det som man behöver. Vissa tycker att det är bara för gammal sång och vissa tycker att det bara är modern. Hur ska man göra det där egentligen? Du är ju pastor och musiker. Ja, precis. Nej, men jag har ju stor respekt för att man får göra det på lite olika, eller kommer till lite olika slutsatser. Och i vilket fall så får man ju, med tanke på det här, hur känsligt och hur starka åsikter det finns, så kommer du aldrig riktigt att göra alla nöjda. Jag tror att det är också fel utgångspunkt att vi försöker liksom att möta varandras behov. Jag tror istället ska se det som, vad gör vi med den här gåvan? Liksom, vad gör vi tillsammans med den här gåvan? Och sen är jag ju inte mer en människa, att jag tycker det är legitimt att få säga att den här musiken älskar jag, den här musiken talar till mig och så vidare. Det gör vi allihopa. Vilket dike vi än sitter i här, så kan man säga så har vi liksom våra favoriter. Jag tror ju på att man ska liksom ta en alltså utifrån de förutsättningar och de visioner och kallelser som varje församling har, så tror jag ju att man får då försöka att använda musiken också på ett ödmjukt sätt så att det når det syftet. Vill du vara en väldigt evangeliserande, kommunicerande församling, då tror jag inte att man kan ägna all tid i gudstjänsten eller till tillbedjan till någonting som är riktat emot himlen. Utan då måste man ha, ja, då måste man ha något med stiltoner. Det är helt fel diskussion. Aha. För vad den står i för sångbok, det är ju inte problematiken, utan det är ju frågan om vad kommunicerar det här evangeliet i den här riktningen. Ja, jag tror att då ska man ha med det. Och jag tror ju att de där tjänstegåvorna man talar om i Bibeln, alltså evangelisten, förkunnaren, herden och allt det, allt det ska finnas i musiken också. Så tänker jag i alla fall. Nu sa jag det här med segertornen för att reta dig lite. För är det inte precis där diskussionen ofta hamnar? Ja, jo, det är sant.
Och det är så segertonen, lika som begreppet lovsång, det är också en semantisk felsägning egentligen. Därför att liksom, lovsången finns liksom i hela bredden av kristen musik, eller musik och sång, allt ifrån liksom saltarens tid. Någon klassisk musik var ju lovsång till stor del. Liksom den är i segertoner, liksom den är i modern lovsång. Det är lovsång, och det är inte, det är ju inte genrer vi talar om. Och segertoner har en massa olika genrer. Så. Vad tror du är liksom framtiden för sång- och musiklivet i kyrkan? Alltså, hur ska vi ta kyrkan in i framtiden med hjälp av sången och musiken? Ja, jag tror inte att det är i huvudsak fokus på stil, utan jag tror det är fokus på de människor som Gud har lagt ner den här gåvan i, och ge många av dem uttryck. Istället för att försöka liksom trycka in alla stilar, ska vi se, vad har du inom dig? Vad har du inom dig? Vad har Gud kallat dig till att göra? Och då tror jag att det växer en mångfald liksom utifrån vad Gud har lagt ner i många olika människors liv. Då kommer det också per definition bli en bra blandning mellan gammalt och nytt. För då får du det kreativa, det nyskapande liksom inom många olika uttryckssätt. Du har ju en väldigt intelligent fru. Ja. Hon sa en sak här ute när vi pratade. Hon sa så här: men titta på Allsång på Skansen. Ja. Där kan unga och gamla sjunga med i liksom Kalle Scheven eller exakt. Lasse Berghagen. Skulle vi kunna bli lite mer så i kyrkan, tror du? Det tror jag absolut. Jag tror att det är en sak med Allsång på Skansen, att det sänds i tv. Och alla människor vill finnas i sammanhang där det sänds till en stor bred publik. Så det är ju ett bra kanske att få folk över tröskeln. Men det visar ändå precis på någon att ja, om du ska pressa mig och säga att så tycker jag att det ibland är för smalt idag. Oavsett i vilket dike man sitter. Ska man också säga. Men jag tror att alla ska behöva vara ödmjuka nog och säga att det kan liksom inte vara, om man nu tittar på liksom Hillsong, det är någon slags soft rock modell som nu har varit dominerande i väldigt, väldigt lång tid. Det finns mycket nyskapande i den. Det finns många fina texter. Det finns mycket av psalm i det numera. Det sker en utveckling. Men jag tror att man skulle kunna bredda sig, ja. Nu har vi inte mycket tid kvar. Nej, förstår det. Till den här stora frågan. Ja. Vad händer efter september när du lämnar över föreståndarskapet till Mats? Jag ville hålla lite öppet, om man säger så. Kommer inte liksom fylla på, men några saker finns ju där redan. Och musiken är ju en del utav det. Så att vi har skrivit en hel del material som ännu inte blivit utgivet, till exempel. Och det finns en hel del idéer här inne om det. Det finns ett samarbete med TBN Nordic kring ett musikprojekt som heter, som vi kallar för Minns du sången Nashville Edition, och göra en riktigt spännande möte mellan den anglosaxiska liksom kulturen, inte minst som musik som har påverkat oss i Sverige så mycket, och tvärtom. Det ska bli lite kul. Och sen så jobbar jag lite ekumeniskt i Göteborg med alla kyrkor. Vi har ju skjutit upp det stora firandet av jubileet, 400-årsjubileet. Och då ska jag vara med och leda kyrkornas bidrag till det. Och det är en mycket spännande sak. Jag önskar dig en härlig höst, Urban. Tack för att du kom, och så lämnar jag tillbaka till Anders.